Välkommen till denna introduktion av Scratch. Den här gången tänkte jag prata lite grann om rörelse och positionering i Scratch. Och det är så här att i datorsimulationer och spel i största allmänhet så finns det ofta något som kallas för positioner och koordinater. Och det fungerar ungefär så här. Om man tänker sig ett rutnät som ligger bakom alltihopa så finns det en massa olika små positioner som saker kan befinna sig på här. Och de här kan vi se med x- och y-värdena nere till höger i skärmen här. Den visar vilken koordinat musen är på just nu. Och då kan vi se till exempel att här i mitten så har vi x ungefär 0 och y ungefär 0. Och om vi rör den mot höger så kommer x att öka medan y är oförändrat. Och på samma sätt om vi rör oss enbart uppåt så kommer y öka men x är oförändrat. Och det här visar sig vara väldigt användbart för att datorer ska kunna ha en uppfattning om vad saker är för någonstans. Så nu ska vi leka runt lite grann med det, tänkte jag. Och till att börja med ska vi få katten att röra på sig. Och det ska vi göra genom att få den att glida till olika positioner. Och då går vi till kategorin rörelse som finns här i kodandet. Och drar ut ett glid en sekund till x och y. Och det här x och y, det refererar ju till samma koordinater som jag pratade om innan. Så till att börja med så ska vi få den till att glida till exempel 180, 0. Och se vad som händer då. Genom att trycka på det. Så ser vi att katten åker iväg hitåt. Och om jag trycker på det igen, då kommer katten stanna kvar. Och det beror på att katten redan befinner sig på den koordinaten, det vill säga 180, 0. Men nu kanske jag vill att katten ska glida över till andra sidan. Och då kan jag dra in ett till glidblock och klämma fast det där precis under. Och då ändrar jag det till negativt 180 och 0. Och om jag då trycker på den igen så kommer katten att glida över till andra sidan. Mm-hmm. Det finns flera sätt som man kan få olika saker att röra sig på i Scratch. Och ett sätt man kan göra det på är till exempel att få katten att följa efter musen. Och den här gången kommer vi göra det med en annan rörelse som heter peka mot. Och om man drar ner den här lilla menyn här så finns muspekaren som ett alternativ. Och vi vill ändå att när katten pekar mot muspekaren vill vi att den ska gå några steg närmare den. Så då tar jag in ett gå 10 steg och knäpper fast under. Jag vill också att den ska göra det här hela tiden, så jag drar även in ett för alltid-block från kontroll och lägger det runt omkring så där så att det knäpper fast. Och slutligen så skulle jag vilja att det här händer först när man har tryckt på den gröna flaggan, så då drar jag in ett när den gröna flaggan trycks på från händelser och snäpper fast den överst. Och nu när jag trycker på den gröna flaggan så kommer katten börja jaga musen. Och det där var alltså lite grann om hur man jobbar med rörelser och koordinater i Scratch.